Hej, jag heter Else Marie Lång och jag jobbar som senior HR-konsult. Att jobba från ett kontor idag innebär att kontoret kommer att få en annorlunda roll. Vi kommer nog att se att vi åker till kontoret för att träffas i sociala sammanhang och att jobba tillsammans istället för att sitta ensam och jobba. Fördelarna att återgå till kontoret är att många medarbetare kanske har haft dåligt med utrymme och känner också att man vill komma tillbaka till jobbet, få ett socialt sammanhang och kunna jobba tillsammans. Det finns såklart både för- och nackdelar att återgå till kontoret. För en del har det varit en fördel att kunna sitta hemma, medan andra upplevt det jobbigt med arbetsmiljön och kanske trånga utrymmen. För en del har det varit skönt att slippa pendlingsavstånd och en del tycker det är väldigt skönt att komma tillbaka till jobbet, ett socialt umgänge. Det som är viktigt är dock att alla ska känna sig bekväma att återgå till kontoret. Den största förändringen med att jobba på kontor i framtiden tror jag är att vi kommer att se annorlunda kontorsytor. Jag tror att vi kommer att se mycket mer av sociala umgängesytor, mindre kontorsutrymme för en del kommer att sitta hemma och jobba. Utan vi kommer att möblera kontoren annorlunda i framtiden. Mitt bästa tips för kontorsarbete är att arbetsgivaren måste se till att alla känner sig bekväma när man kommer tillbaka. Det är också viktigt att se till den tekniska utrustningen så att det fungerar både med kontorsarbete, hybrid och hemarbete.